Den 20 till 21 juni arrangerade Svenska Österbottens pälsdjursodlarförening Farmarnas temadagar. På måndagen höll man till vid Munsalagården och på tisdagens begav man sig till Korsnäs. Såväl utställare som föreläsare fanns på plats under dagarna och många besökare passade på att ta del av programmet. Vi har Kai Finne med oss här från Alholmens Kraft och du är här med en intressant produkt som många farmare har varit och tittat på. Jag har sett att du har haft många diskussioner under dagens lopp. Kan du berätta lite om vad du har i den här skålen? Ja, det här som jag har egentligen är fråga om torvströ. Det är inte någon ny sak egentligen heller, men att kanske på det sättet blivit aktuellt igen. Mycket områden finns det här bekymmer med olägenheter med flugor och så vidare, och det här kan vara ett alternativ som kan passa in på vissa områden. Under temadagarna redogjorde bland annat Sagafors fältkonsulent Jonny Majabacka för den senaste pälsauktionen. Andra föreläsare var Maria Svanjung från NTM-centralen och Jan Henriksson från Norrlik. Daniel Löf från Foxcraft, du är här och pratar om Farm Planner. Och vi har haft all orsak att följa med ett projekt som har många farmare med i det här projektet idag, och ni kör mycket intressant och aktiv marknadsföring. Kan du berätta lite om var ni står idag och vad som är på gång? Visst, ja, Farmplanner så är ett projekt som vi har hållit på med nu i det här 3-4 år och utveckla det här, och är ett helhetsverktyg för pälsfarmare som innefattar i princip allt vad man behöver i daglig praktisk farmning. Allt från det här registrering av dödsfall och det här arbetshantering och fördelning, och även så har vi utvecklat vår egen det här foderportionerare som vi har allt inom ett och samma dag.